Ja, nu ska vi åka färja över till Calais i Frankrike. Det har tagit lite längre tid än vi planerade, så nu blir det nattkörning till Strasbourg eventuellt. Om vi ska hinna till den här festen i Tjeckien och visum och allt vad det är. Men ja, nu lämnar vi de brittiska öarna i alla fall och det känns ganska skönt. Jacke, vad händer? Jag håller på att ta fram några ringnycklar. Här om en oket ligger på mot bromsskivan och drar så det tjuter och smäller och hela bilen håller på att sprängas ibland. Sen håller vi på att fixa det. Eller jag och Haga håller på att fixa det. Har vi några ringnycklar? Den där. Det är med ögonmåttet här. Det är det gången gilt. Fram med skiftnyckeln nu. Finns inga grejer i den där lådan. Drar du upp den nu eller åt den? Sådär. Hur lätt ska den gå? Sådär. Det ska ju helst gå jättelätt. Nu verkar det vara jävligt. Det där verkar inte jättelätt. Wir bin in Deutschland. Yeah. Gefahren. Gefahren. Gewesen. Hopp, andra övernattningsplatsen. Nu har vi kört nästan genom hela Tyskland. Nu ska vi bara dundra in i Tjeckien och åka till den här festen som ligger ner hos något slott heter det. Typ 10 mil utanför Prag. Det blir ett jävla öst där ikväll. Ska vi bara få upp grejerna så drar vi. Ja, vi kommer in i Tjeckien, tjeckiska gränsen, och vi har växlat lite pengar här. Träffar på lite annat lag här som ni har sett. Typ en 4-5 till bilar, ett gäng britter. Och nu ska vi ge dig käka en stor fet brunch i Pilsen. Stämningen är på topp. Man ser ut över campen, 112 bilar och folk är på vårt humör. Kolla nu. Ja, ikväll blir det fest, gratis gin ifrån Latinbolag och ja, det är bra. Det är så jävligt bra. Frukost, dagen, morgon. Ja, igår var vi på den här festen, check out festen.
Med jävelskull, sjukt bra anordnat, inne på värsta borgen, asbra musik, banden lirade, gratis sprit som det var jättelång kö till så vi fick ingenting av den, fast vi fick lite gratis mat. Är det akut eller kan vi vänta till Tjeckien? Ja, det lyser den? Ja. I was a highwayman, along the coach roads I did ride, with sword and pistol by my side. Many a young maid lost her baubles to my trade. Many a soldier shed his lifeblood on my blade. The bastards hung me in the spring of 25. But I am still alive. I was a sailor, I was born upon the tide, with the sea I did abide. I sailed a schooner around the Horn of Mexico. I went aloft to furl the mainsail in a blow. And when the yards broke off, they said that I got killed. But I'm living still. I was a dam builder across a river deep and wide, where steel and water did collide. A place called Boulder on the Wild Colorado. I slipped and fell into the wet concrete below. They buried me.